Vad är våra största utmaningar avseende VA-nätet, tycker ni? Förnyelsetakten. Underhållet. Klimatfrågan, va? Ja. Inte minst. Regnintensiteten kommer att öka. Finns det något incitament för en privatperson att spara på vatten? Om ni jämför vatten mot el? Nej. Jag är helt inne på den linjen som du är också, det vill säga att informera, skapa en kunskap om VA-nätet. Vad ska vi göra för att lösa utmaningar? Mm. Det är ju att tänka hållbar och långsiktigt. Precis, komma igång. Det var jag. Alltså mera sensorer, alltså mera mätarläckor i systemet. AI. Eller ännu värre, jag vet ju hur man lagar den här pumpen. Ja, precis. Det är hållbart. Det är löst där, du kan lägga ner. Ja, eller hur? Tack så mycket för ditt engagemang. Ja, tack.